Godkväll, hög. Känner ni igen ert torg där bak? Torget som i alla tider har symboliserat den fysiska mötesplatsen för människor. Mina kollegor Therese, Charlotte och förmodligen Arne också har bett mig att säga ett par ord om Drottarbladet som jag ser som den mötesplatsen för människor i den digitala världen. Jag heter Joakim Jardenberg jag är internetchef i Helsingborg. Jag hade förmånen för att vara med och skapa Drottarbladet en gång. Jag var inbjuden till er för att prata om, om internet och sociala medier och varför internet är viktigt och sådär. Men istället för att prata om det så såg vi till att göra. Vi startade med en, en tumblr blogg på morgonen. Wordpress.com, Gratis tjänst ingen inget service, inget underhåll, inga kostnader, den bara ligger där och rullar. Den var helt tom när vi kickade igång och så gjorde vi lite skrivarverkstad av två timmar senare så hade ni ett embryo till Drottarbladet. Eh, sen har ni fortsatt att jobba med det och jag har blivit allt mer fascinerad och, och glad och lycklig för att det ni gör här det är verkligen att ni ser till att ta kontrollen över bilden av Drottninghög. Det är egenmakt eller empowerment som man brukar prata om. Ni ser till att berätta historierna själva, både de salta och söta historierna om allting som är bra och allting som är mindre bra här ute. Och det är, det är oerhört demokratiskt viktigt tror jag att vi idag har möjligheten att ta kontrollen över vår egen röst på det viset. Att, att det inte är utlämnade till den bilden som andra väljer att ge av den platsen som vi lever i och, och kanske älskar och verkar. Ehm, och Nu är det viktigt bara att ni ser till att fortsätta det här. Ehm, fortsätt arbeta framåt med Drottarbladet. Ehm, fortsätt att skriv. Ehm, det är så fint här med hur ni jobbar tillsammans med polisen och räddningstjänsten, fritidsgården, biblioteket, alla som är inblandade, här kyrkan, Idea, alla, alla föreningar och organisationer här ute. Hur ni jobbar med att skriva och fylla på det här. Så fortsätt att skriva men fortsätt också att sprida. Se till att, att Drottarbladet verkligen kommer till att bli en angelägenhet för så många som möjligt här ute på Drottninghög. För det är först när när ni verkligen känner att alla är med, som vi får den, den fulla utväxlingen av det här. Vi gör ett otroligt viktigt demokratiskt arbete med Drottarbladet och jag tror nog att när jag tittar tillbaka på min tid som, som internetchef i Helsingborg, så kommer Drottarbladet vara en av de sakerna som jag är allra stoltast över att ha varit med och skapat.